Hej hej! Vi ska prata om brott och straff. Och det här är ett område som jag tror att de flesta tycker är ganska intressant. Jag gör det i alla fall. Kanske för att det är lite mer spektakulärt och någonting man känner igen kanske ifrån TV-film och sådär. Lite mer än de övriga områdena i kursen. Vi får lära oss i den här kursen att lagstiftning och sådär inte enbart har att göra med om vad som gäller om någon slår en annan människa på käften, utan att det mesta lagstiftningen handlar ju egentligen om kanske hur samhället ska fungera och hur vi som samhällsmedborgare ska fungera gentemot varandra. Men inom straffrätten, alltså det som behandlar just det här med brott och straff, så kommer man in på de där lite mer spektakulära delarna. Och vi ska då börja med att definiera här först vad det är vi ska titta på helt enkelt, och vad som menas med brott. Straff tittar vi ju lite mer ingående på i en separat lektion som heter rättsliga påföljder. Ja, vad är det då som är brottsligt? Alltså vilket agerande är kriminaliserat? Jo, det framgår framför allt av brottsbalken, som vi förkortar BRB framöver här. Men också av olika sådär specialstrafflagar. Men ni kommer märka att det mesta jag pratar om nu här, det utgår från brottsbalkens bestämmelser. Och brottsbalken, den hittar ni ju genom en vanlig sökning på någon utav internets sökmotorer. Sök på brottsbalken. Första paragrafen brottsbalken, där står det i alla fall då att brott är en gärning som är beskriven i denna balk eller i en annan lag eller författning för vilken straff som sägs nedan är föreskrivet. Så att, ja, vilket agerande som är kriminaliserat, det framgår alltså av då brottsbalken eller annan straffbestämmelse. Och enligt paragrafen då så följer det också ett straff på begånget brott, och det här är väldigt viktigt. Straff kan man säga, man kan också säga rättslig påföljd. Jag föredrar egentligen att säga rättslig påföljd för att straff har en, i alla fall i mina öron, en klang av att handla om vedergällning, alltså hämnd då. Och det är inte alltid att det är det vi egentligen vill med att ge en påföljd på ett kriminaliserat beteende. Men vi kan säga straff. Och brott och straff faller under straffrätten, som jag har sagt också. Det här med att ett agerande enbart är brottsligt om det finns beskrivet i lag, det är en mycket, mycket viktig princip i en rättsstat, kan man säga. Och det är denna princip som vi kallar för legalitetsprincipen. Och det här framgår utav regeringsformen, en utav våra svenska grundlagar, dess andra kapitel, 10 §. Alltså, ingen får dömas till straff eller annan brottspåföljd för en gärning som inte var belagd med brottspåföljd när den begicks. Så om jag idag begår en gärning som inte finns beskriven i brottsbalken eller annan specialstrafflag, som inte finns beskriven som ett brott där, då är det inget brott. Om det sen tillkommer en ny lag imorgon som säger att det där var ett brottsligt agerande, då kan jag fortfarande inte dömas eller ställas till svars för detta. Eftersom legalitetsprincipen säger att det är vid tillfället då gärningen begås som man ska bedöma huruvida det är ett kriminaliserat eller brottsligt beteende. Vi kommer möta ett viktigt begrepp också som är rekvisit, och det tittar vi jättemycket på när vi tittar och specialstuderar olika paragrafer i lagtexten. Alltså ett rekvisit är den delen utav en lag som avgör helt enkelt
vad i gärningen som är det brottsliga, alltså vad som måste vara uppfyllt för att det ska, man ska kunna applicera den här bestämmelsen på det som har hänt i verkligheten. Det går ju till så att någonting händer i verkligheten och så ska man hitta, jämföra det som har hänt i verkligheten med lagens bestämmelser. Och då är det rekvisiten som liksom beskriver den situation som ett, där man kan tillämpa just den här bestämmelsen på. Och stämmer då den rekvisiten eller lagens beskrivning med det som har hänt i verkligheten, ja då kan man använda den här paragrafen. Alltså vilka faktiska omständigheter eller förutsättningar som måste gälla för att lagen ska vara tillämpningsbar. Och då kan man titta på två olika typer av rekvisit. Det ena är objektiva rekvisit. Och det är då omständigheter som måste råda för att lagen ska vara tillämpningsbara. Så, som vi sa, faktiska omständigheter helt enkelt. Subjektiva rekvisiten, det är orsaken som ligger bakom gärningsmannens handling. Och detta är viktigt att känna till för att om man tittar i lagen så kommer man se att på vissa ställen så står det att en bestämmelse kan användas även om man inte haft uppsåt att göra någonting. Men det vanligaste och huvudregeln det är liksom att om man har uppsåt att göra någonting, då kan man också ställas till svars för det. Händer det av en olyckshändelse så kan man inte ställas till svars för det. Men som sagt var, det finns många undantag där alltså även det som man kallar för oaktsamhet också är kriminaliserat, också är brottsligt.